tv-serien Siege med Asli Enver och Endin Akayrek i huvudrollerna väntas släppas under den nya perioden. Ett erbjudande lämnades till Endin Akayrek som spelade huvudrollen i tv-serien Adin Farah om partnern till Asli Enver som skrev på ett kontrakt med tv-serien Korsada efter att ha tagit ett års uppehåll från tv-branschen. Om Asli Enver, som senast spelade huvudrollen i Quest-serien på Disney Play-plattformen, samarbetar med Endin Akayrek i Siege-serien, kommer partnerskapet som planeras i tv-serien Adin Farah att bli verklighet. Se vem som blir Asli Envers partner i tv-serien Korsada. Även om vi ännu inte har fått tydlig information om vem som kommer att bli partner till Asli Enver, som kommer att spela i tv-serien Korsada, var det känt att ett bud lades till Endin Akayrek. Det cirkulerar rykten om att Endin Akayrek accepterade detta erbjudande. Endin Akayrek och Asli Enver kommer att dyka upp framför kamerorna i den nya serien. När kommer Siege-serien att släppas? Det förväntas att inspelningen av Siege-serien, där Never Enver kommer att spela huvudrollen, kommer att starta mellan september och oktober. Vi kommer att dela detaljerna i ämnet med dig. Fortsätt följa oss, hej då!